Välkomna till en ny där jag, Dr. Pop, tänkte köra någonting som heter The Streets. Jag vet inte riktigt vad det här är. Jag kör runt i en bil. Här är människor. Oj, förlåt. Det var inte meningen, säger jag. Sluta. Jag ska köra här. Och nu går jag ut. Hej. Va? Inte slåss. Är du slåss ni? Man ska inte slåss. Vänta. Oj, vad gör jag? Nej, vad gör jag? Jag ska inte göra det här, fast jag gör det ändå. För jag vill bli en cool. Är inte han typ död nu? Åh! Hej! Oj! Hallå, mår du bra? Jag antar att du inte mår du bra. Vad händer med dig? Hörru, ni ska inte mucka med mig. Oj, vad har jag gjort? Varför går det inte att slå ner den där? Oj! Hej! Vad har jag gjort? Lever du? Nej, så ligger den inte. Vad är det här? Buy ammo. Alltså, jag vill inte köpa ammo. Jag vill inte köpa någonting. Hej! Vad är det här? Ett fint gammalt hus. Roblox Rally 2011! Mitt favoritprogram! Nu, när börjar det? Nej, det var inget kul. Jag kan sätta på ugnen. Nej, gick inte. Vilket tråkigt hus! Aj, vad hände? Jag satte mig ner. Hej! Hej! Jag är en helt vanlig människa! Sluta! Hej, jag gör ingenting. Jag skadar inte dig. Hej, jag är en mördare. Är det därför ni försöker mörda mig? Jag vet inte riktigt varför, men... om det är därför, men... jag tänker i alla fall springa härifrån. Kolla, jag har en röd mätare. Jag har en blå mätare och en grön mätare. Undrar vad det betyder. Här borta kanske finns någonting jag kan köpa. Kanske den där butiken. Den ser riktigt hemtrevlig ut. Otrevlig. Ammo. Nej, är det allt ni säljer? Vilken tråkig. Okay. Här! Här måste det finnas någonting kul. Typ hamburgare eller någonting. Var ni här? Ammo! Alltså, det är inget kul i den här stan. Ammo. En butt. Det kan jag köpa. Oj. Wow, nu ska jag ut och spela baseball eller vad det nu tusen är man gör med det här. Nu ska jag ut och spela baseball. Nu ska jag ut och spela baseball. Hej. Vad är det här? Trafikstockningen. Och får jag väl gå sista biten? Bli mig ändå inte om någonting. Hej! Mördare! Du mockar inte med mig! Skadar jag ens dem? Nej. Sluta slå mig! Snälla! Döda mig inte! Au! Där tog mitt liv slut. Dö! Idioter! Fast jag kanske hade något annat. Jag såg en massa andra shoppar, men jag kollade bara igenom lite av dem. Mi
Microfishes. Här borde finnas någonting. Vänta. Jag såg inte mig. Bra. Här måste det finnas någonting. Drink eller burger. Ja, jag tar en hamburgare. Den kan vi väl slåss med. Nej. Okej. Okay. Det hände ingenting när vi åt den burgare. Nej, det gjorde ingenting. Vad helt slösar du med pengar? Vad är det med mig? Jag kan ju puncha, men jag kan också slå med kniven. Jaha, så kväll. Hej, hej, gäst! Du! Jag ska in här. In här. Kan ni öppna här? Nej, ni kunde ju visst inte. Det var otrevligt. Hur kommer man in då? Aj! Sluta! Du mockar inte med mig! Är det någon som röker? Nej! Inte spraya! Det är inte snällt! Det är du som får betala i sista ändan! Nej, inte den! Okej, jag vet inte. Min video har kanske har blivit... Oj... Öppna då! Okej, ingen vill öppna! Ja, vad gör du? Han är drör! Spring! Han har en pistol! Eller något? Vad finns här? Inget ting. Okej. Jag går ut här. Fan då! Au! Aj! Ah, jag kan slå ner mig med drar! Nej, sluta! Okej. Om ni inte vet det här så är att musik min bästa mardröm i Roblox-spel. För det är oftast in copyrighted musik. Eller musik som... Ja, den får man inte ha med i videos. Så då blir mina videos alltid nedtagna. Men vad tog min bil vägen? Är det någon... Nej, sluta! Det var It's Raining Tacos, eller vad det nu heter, låten. Den är väl sådär, men den kan ju få min video nedtagen. Och det vill jag verkligen inte. Jag vill spela om den här och det är inget kul. Nej, sluta! Jag tyckte det nyss världens bästa grej. Det finns en Glock där. Nej, sluta! Okej, nu slutar det. Okej, där. Glock. Nej, sluta! Okej, den där idioten tror jag egentligen... Alltså, nu så trodde jag att jag hade tagit cool på dem, men det hade jag visst inte. Kan du snälla ta och försvinna? Nu är du inlåst! Nu kan jag gå härifrån i lugn och ro. Hallå? Kan du komma ut? Nej, bra. Fast jag kan göra så här mot dig. Okej, jag ska kolla i Roblox. Eller... Ja, nu ska jag. Vad är de här? Jag vet inte om den kommer direkt nu. Men nu sätter jag på ljudet. Hej! Baren, jag vill komma in. Kan jag få komma in på baren? Jag gillar barer för där kan man mörda folk. Nej.
Öppna! Nej, det där var ett skämt. Nej, men här där gick det in. Där kom jag in. Prison då. Oh, men öppna! Öppna dörren! Öppna! In! Det är kaos här inne! Stäng dörren! Det är en farlig människa där inne! Guest! Aj! Ja, det är farligare! Släpp in mig i min cell! Nej, jag är inlåst med Sirius! Okej. Han dunkar till mig med röret. Nu har jag min pipe. Nu går det lite vilt till här i butiken. Dunka honom! Hur dunkar jag till honom mer? Ja, det gick kanske inte. Hej! Jag vill inte dig någon. Jag har ett rör här. Dum! Där dunkar jag ner honom. Den idioten. Okej, jag ska gå till finkan. Mot lilla prison. Där står den. Nej, kom på! Så. Banken var där. Jag chansar på att det är åt det här hållet. Jag vet inte riktigt. Då kan jag se hur alla är inlåsta. Det var ett ganska kul spel. Inte in i min bil. Bra. Här är prison. Boom! That's how you do. Nej, han dunkar ner mig. Sluta. No, you shall die. Nej, ja. Jo, han är neddunkad. Alltså, de ligger nu. Nej, det är ni fängelset. Vem är på andra sidan guest? Släpp ut mig. Out. Please let me out. Släpp ut mig! Han släppte ut guest. Jag tror jag var för våldsam. Öppna! Ja! Hej guest! Du är lite våldsam! Jag ska dunka till honom. Aj! Gästen har en glock! Orättvist! Aj! Okej, jag går in i fängelset. Jag går in. Aj! Jag skulle gå in i fängelset. Jag spannade utanför prison. Det här är en dröm.
Let me in, please! Vad de där kisterna på mig? Let me in! Let me in! Låt mig komma in! Sluta! Nu blir det kaos här! Jag ska dunka ner i gäst! Vet du om det? Va? Åh nej, gäst. Aj! Nu är det fight här! Nu är det stor fight! It's going on a fight. Aj! Aj! Yes, jag spannar utanför. Jag tar en kniv. Aj! Alla dunkar ner! Aj! Sluta! Jag ska ta honom. Hur slår man uppifrån? Om du slår så här, ska man hålla in en speciell knapp. Jag vill ju inte slå åt sidan, jag vill ju slå ner. Lycka dem där inne! Aj! Sluta! Hur var det jag gjorde? Au! Alltså hur är det man slår så där häftigt? Är det... Alltså jag vet inte hur de slår. Aj! Sluta gäst! Jag har inte gjort dig något. Alltså han är bara efter mig. Sluta! Alltså kan ingen släppa in oss i fängelse? Au! Jag vill att någon gång så borde de väl tröttna på det där. Au! Nu blev jag nedslagen. Aj, hur gör man så där? Ska man sikta på huvudet, eller? Jag testar på gästen, fast gästen här är väldigt aggressiv. Jag fick ett skott, eller ett slag, är det? Aj, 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 nej, sluta, gäst! Ska jag sikta på tur? Aj, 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 aj! Spring! Aj! Hur gör man sådär? Det är så... Fast han tappar ju. Nej, slut! Jo, det var nyss It's Raining Tacos. Sången som kunde vara med i Elbolo! Öppna! Aj! Det kunde ha fått... Okej, där fick ett snabbt slag slut på hela äcklet. Vänta, var är du? Nej, där är det tunneln. Jag blir ny prisonet igen. Aj, sluta! Sluta! Sluta, din elaka människa. Enligt Göran Abesson, eller vad det nu heter. Alltså, det är troligt att du heter Bengt Abesson. Jag undrar bara fängelset där.
Här är fängelset. Jag känner igen det på gatan utanför. Här är fängelset. Alltså de är fortfarande där inne. BLS. Please let me in prison. I swear. Aj! Ah! Rädda mig, jag blir mördad, överfallen eller någonting. Aj! Aj, galen person med någon jättekonstig ful jack-grej och... Aj! Och han har ingen tröja. Men släpp mig in, nej! Nej, nu kommer det bli copyrightad igen! Nu har jag hamnat inuti det legendariska bankvalvet. Fast vad ska jag egentligen göra här? Jag tänker inte släppa in dig, fula gubben. Jag vill se på här. Ja! / mute. Ah, vad gör du? Nej! Nej, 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 nej! Spring! Spring! Ah! En bil. En bil. En liten, liten bil. Nej, sluta! Sluta! Au! Nej, nej, nej! Slå mig till huvudet! Nej, du kommer in 5 miljarder människor här inne! Jag blev upp. Nej, han är död. Snälla, släpp in mig. Gilles! Alltså ni är ju så... knäppa, bara för att ni är i fängelse. Han är fängelsedirektör. Ah! Snälla släpp in mig! Alltså jag blir mördad här ute och ni bryr er inte om det. Ni bara... låt mig vara ensam kvar här ute vid alla tjuvar. Öppna! Varför ska man egentligen knacka när man gör... Aj! Sluta! Jag gillar inte en sån här... Nej, sluta, sluta, sluta! Ta dem inte! Snälla! Aj! Sluta! Kan du? Ah! Nej! Ja, men vad tyckte du om det här? Ska jag spela med? Skriv gärna i kommentarerna eller om ni bara tyckte att det här var bra. Tumma upp videon och prenumerera så ses vi i nästa video. Nej, förresten. Skriv vad jag ska köra i kommentarerna. Jag har ingen idé. Jag vet verkligen inte vad jag ska köra. Nu kommer det säkert komma en till. Men hur är det man gör det här? Man liksom... Åh! Det är så! Vad var det? E? I är det man trycker på. Nej, men jag kör lite till. Ni märkte det där E så... Så blir allting mycket lättare.
Hej, vad är det som händer med dig? Okej, han försvann. Fast det där går säkert bara när man... En... Oh, va? Kolla! Jag tycker i alla fall det där var ett väldigt konstigt ställe att ha kolla på. Här är det strider. Döda honom! Så. Hur kan du undra? Är det hon som var kvinn? Nej, det var inte hon. Okej, jag lämnar henne i fred. Är det här fängelse? Nej, det var inte. Nej, sluta! Så. Aha. Slash mute. Nu ska det enligt spelet i alla fall försvinna allt boomboxes eller vad det nu kallas. Sluta. Okej. Boom. Haha. Så det är man trycker. Men man ska göra så. Jag tror att det är fängelse som är. Nej, det tror jag inte nu längre. Hej! Ah, jag har inget liv kvar. Snälla rädda mig. Jag är en hjälplös liten människa som heter Dr. Foppa. Och det är... En god. Nej, spring guard. Kör. Nej, fel. Aj. Jag kör nu. Jag är inte körd. Han vet säkert inte vad man gör. Lol. Fast sen när jag vaknar upp då är jag helt död. Alltså vad hände? Min kropp är helt knäpp. Aj! Alltså jag lever ju fortfarande, men... Kroppen dras runt. Kan du sluta? Åh, vad irriterad man blir på en del personer. Och får jag resetta? He's under my car. Nu är det kaos i polisstationen. Jag är så här med några personer. Så, nu är jag äntligen ledaren för polisstationen. Ha. Nu är ni alla mina undersåtar. Kan jag öppna? Så! Åh nej!
Okej. Jag är säker på att de kommer börja mörda nu. Jag ska släppa in några. Eller någon. Stäng dörren. Stäng dörren! Stäng dörren någon. Så. Nu är vi här inne. Och alla verkar vilja vara fredliga här inne. Det är roligt. Om de släpp. Låt vargen också vara där inne. Nej. Nej! Hon måste dö. Hon har varit... Vad hände där? Tänker ni döda mig nu? Vad jag stängde in er. Nej! Vad... Släpp in mig! Jag är sugen på att döda honom. Gå in där, guess. Vad hände med gässen? Jag är... känner mig som en psykopat nu. Okej. Nu blir det krig här inne. Ah! Nu ska jag ta hand om dig. Haha. Nej, där jag slutar. När det försvinner så tänker jag släppa in. Jag kommer inte döda dig. Jag är säker på att du kommer vilja döda mig. Jag går in i fängelset. Nej, det gör jag inte. Jag känner mig så ond. Fasansfullt ond. Hej, vem är det? Vill du komma in? Kom in då! Nej! Vi har en galning här inne!
not murder me! Please! Stop not! Nej, sluta! Där blev jag! Nej! Jag som hade det så bra! Skulle inte släppt in gästen. Jag kommer alltid att stå här utanför och vakta. Aj! Nej! Nej, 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 nej! Nu blir det kaos här inne. Please don't! Don't! Ah! Nej, jag gör det inte. Okej. Okay. Nu måste jag till prisonet igen. Okej, okay, nu ska jag inte. Hey, relax, relax. I'll refund it right now. Relax. Okay, bye. My dad and soul. Relax, relax. I'll refund it right now, okay? Nej, sluta! Aj! Nu blev jag nedslagen i bilen. Mister. Känner mig så psykopatisk. Nej, det finns någon sån känsla. Jag känner mig så ont. Alla där inne var ju egentligen snälla och så, men sen så kom jag in och så alltså han ropade på hjälp, men ingen annan brydde sig. Sen så tog jag dem en efter en och till slut så var de noll kvar. Men så släppte jag in en annan. Det kunde ha slutat bra, men sen så släppte jag in en gäst som släppte ut honom och jag hade ingen liv kvar. Vad är det för sånger folk spelar upp? Det undrar jag. Alltså vad är inte med den här bilen? Jag får väl gå till det där fängelset. Åh, har ni någonting här? Typ någonting. Nej, ni har inte dugg som är bra. Alltså bra saker enligt mig är ju typ sånt här. Oj. Aj, nej, snälla, sluta, sluta. Aj, aj, aj. Spring. Eller, nej. Nej, inte de personerna igen. Nej, nej, sluta. Aj. Jag är medvetslös. Kan jag ta ett lån i den där? Ja, det kan jag. Vad gör hon? Ah, det är galna människor! Au. De stod uppe där. Öppna! Boom. Nej, jag trodde han var medvetslös. Nej, snälla Thomas Cool eller vad det nu heter. Jag har inte gjort dig någonting, så du ska inte skada mig. Jo, jag har gjort dig någonting, men det gör ingenting. Jag vet inte varför jag säger det gör ingenting. Så himla. Okej. Var ska jag gå nu? Där ligger prison. Jag kommer inte döda någon. Jag lovar. Nej, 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 guest. Och du, och du, och du. Please. Ah!
Nu är vi ovänner. Förut var vi typ vänner eller någonting. Ja! Nej, sluta kust! Jag går och låser in mig själv. Åh nej! Nej, sluta! Sluta! Aj! Varför ska alla vara så himla idiotiska? Oj, förlåt! Förlåt, det var inte meningen. Jag råkar slå lite random personer ibland. I won't hurt you. I swear. Kan jag svär att jag... Kan jag ska stå här ute och vänta tills de där korvarna släpper in mig? Oj, jag kunde göra sådär. Vad gör du? Please! Bye! Jag kommer inte, jag lovar! På heder och osamvete. Släpp in mig! Jag är Bullers Club! Alltså har jag rätt till det. Alltså varför går det inte? Okej, okay, E. Okej. Okay. Aj! Men, alltså! Bra, blir man lite irriterad. Lås upp! Hör ni mig? Jag vill att ni ska... Ja, jag är insläppt! Jag är insläppt! Fast jag... Sitter fast här! Sluta! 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 Nu är det kaos här inne. Okej. Det här är kaos. Men vad tycker ni om det här? Ska jag spela med det? Skriv det gärna i kommentarerna. Och, eller om ni bara tyckte att det var bra. Eller vad jag ska köra nästa gång. Också. Tumma upp videon. Och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då.